Ja, men det var en ny bekantskap i Åsarna. Ja, jag var väl här i förfjol, men då spelade jag ingen hen uppe. På scen är du ny, om du säger. Ja, det är jag med Eban. Ja, har du hört Jan-Erik Miller i Klövsjö? Japp. Och Märit. Jajamän. Ja, vad blir det för låt? För låtar kanske? Vi tar och presenterar bägge på en gång. Ja, vi ska ju köra Tjådelåten. Vi ska få se, vi gick, det var 2 år sedan vi lärde den här och så spelade den en gång nu ikväll, så vi får se hur det går. Och sen den andra är, någon, är en låt från Hälsingland. Och sen ska jag köra själv, så vi får se hur det går med den. Ja, lycka till. Nu ska vi se hur du gav mig Knuss Olles livsstycke. Därför det var bra.